Welcome to Österreich. I want to feel that you want it. I want to feel by the morning. I want to feel that you want it. Oh, let me feel what you are. Content. Content. The content creator. Content. Content. Check it out. Filmar den nu? Ja. Ja. Tja.
Nå, se, det kommer han. Nå. Vi kan väl inte köra knäva istället. Kom här på oss. Uff. Har du något du vill säga då? Ja, den här låten är jävligt bra. Brett! Fint som snus. Dagens outfit. Apfelstrudel. Skål. Jo, Ebba, vi är de som alltid fikar. Som jag bor ihop med. Hej Pontus! Jag har så lagt mig med.